Så, välkomna till Gaminggrannar. Jag är ute och springer. Och jag springer hem på fredagar från jobbet. Och då springer jag alltid förbi Plopsi. Och Omran, du håller på att packa upp gamla lådor. Hur gamla är de här lådorna? De är 5 år. 5 år? Vet du själv vad som är i? Nej. Det här gillar vi. Här har vi lite spel, men det är lite, lite för nytt, tänker jag säga. Ja, de är... Kan det vara något retro här i, eller? Ja, och något. En PS2. De är ju retro, så slänger den dit, ja. Gammal kan. Vi vill ju ha lite 8-bitars. Hade du gått igen den här, eller? Kolla här, då. Direkt. Åh, kolla den boomboxen. Den var snygg. Så här är skärmen. Se, ja, studsmatta. Vem hade inte en studsmatta när man var liten? Ja, det är rolig den här reklamkatalogen. Nu hittar de något. Nu ska vi se. Nej, det var ett... Nej, kläder. Det är mjuka paket, det är tråkigast. Här ska vi se. Oj. Jag tycker så här det handlar. Men är inte det min gamla låda? Det är det ju. Va? Är inte det min gamla låda som jag köpte av mig? Ja, jag tror det. Ja, med tåggrejerna. Det var det. Jag tror det. Det är inget tv-spel, det kan jag lova. Jag tror det är min i alla fall. Jo, det är det. Valle. Här ska vi se. Gammal Samsung. Åh. Titta. Game Gear. Alla ting. 150 spel. Inplattar också. Ja. Det här får vi lägga in i butiken, tycker jag. Den är gammal. Advanced, ja. Det är en salig blandning. Här är PS2 kompositsladd. Kan du... Och den kameran kanske. Nej, det är bra. Det är tech. Här kommer en DS. Väldigt suspekt färg, den här gröna. Jag lägger upp TV-skrivningen här om det, så hjälper jag dig lite. Det är bara vapen. Det är bra. Det är typ som det heter, Lego Kina. Där ser jag någonting. Game of Color, är det klart? Eller ja, någonting. Aj, var det slut? Är det en låda till? Åh, vi håller tummarna. Ja, Xbox. Xbox, en ratt. En ratt. En massa Xbox. Det kanske är någon. Det kanske är någon pärla. Tenchu. Max Payne. Hitman. Nej. Rallysmo. Nej. Omrätt. Nej. Till tiffen, är det så? Nej. Någon peng får du väl alltid för de här. Det här sista. Ja, det var ju synd. Är det här Brandsta City? Jag måste bara kolla. Är det här Brandsta City släcker sig? Ja, men titta. Härligt. Den lägger vi tillbaka. Aha, inget mer där alltså. Vad är det här för något då? Nu ska vi se. Det är någon konstig... Ja, jag vet inte fan är det. Ah, inget mer tv-spel. Men... Det var en låda till. Nej, filmer. Ja, ah, men det är ju någonting där. Eller är det filmer kanske? Ja, ah, ett PSP-spel. Åh! Oh! Prime Hunters. Nej, det är det. Jo, men kolla, här kommer det. Kommer det. Ja, titta. Härliga sommarhits. Och det här ska vi se. Videocleaner. Nej, videocleaner. Ja, den kan jag behöva faktiskt. Nu ska vi se, det här spelet är lite suspekt, kommer jag ihåg. Jag kan inte ens uttala det. Vad heter det? Green. Ja, titta. Ja. Och GameCube också. Ja, det är Mario Dance mix, ja. Snyggt. Topspin. Ja, där är GameCube. Titta. Ace Golf och Batman Dark Tomorrow. Det har aldrig ens sett i GameCube. Det såg lite halvhäftigt ut. Ja, lite spel hittar vi ändå. Du får lägga ut de här i butiken, Omran. Så de som ser det här kan få shoppa lite. Titta. Nej, men den är, jag vet inte var den ligger i kurs, men den är nice faktiskt. Guld. Får man kolla lite i butiken också, Omran, när vi ändå är här. Det är så många som efterfrågar att vi ska filma här, vet du. Även fast vi filmar här så mycket. Har du något speciellt som har kommit in?
Jag ser en PS2 hög här. Jag såg... Oj, jäklar, där tappade jag första spelet när det landade mjukt. Här har du fått lite blandat. Metroid Prime, farligt-gåvan. Oj, jag filmar lite just nu. Snyggt, Omran. Sen såg jag... Omran, du hade fått lite... Såna här gamla klubb-Nintendo-blad. Har du något pris på dem, eller? Nej. De är så charmiga, för det är varje framsida så där i varannan. Precis. Och så recenserar de spelen själva, det är ju bra. Då är man inte alls partisk. 75 kronor styck. Alla för 100 hade jag tänkt. Jaha, oj. Ja, men det är kul att hitta de här. Och de där karamellaskarna är ju så... De här är ju bra, det är mycket nostalgi i de här alltså. Där har vi möbler och förvaring. Kläder. Det är nästan, jag har ju de flesta med, men jag är alltid osäker på vilka är man... Nu har vi någonting, jag kommer in. Får bara smita förbi här. Oh, okay. Här har vi spel, det är en snäs på golvet som jag hoppar på. Ah, vad har du hittat, Omran? Det här gillar jag när du gräver. Det fanns någon knapp här någon gång. Någon gång? Ja, tiden. Jag vet inte om du har bra kamerorna i ljus. Ja, men jag kan nog... Vad är det du ser för något då? Jag är lite längre än dig också, kanske kan... Vad är det jag ska kolla efter? Maskinenheter. Enheter? Nej, där bakom. Men då håller den här, du filmar lite. Håll bara så här och filma lite. Jag är alldeles svettig här, så ni tänker. Vad ska vi se? Och där, och jäklar! Ja, jag måste filma, det här kommer jag inte få fram, men... Nej, men det kanske... Tyvärr har jag får nog skruva ut ljusstyrkan här, men... Jo, här, det syns ganska bra. Ett helt berg av boxar och konsol. Hur fan har du lyckats gömt dem där? Jäklar! Det är ju 564 här nere också, jag vet inte om det syns i... Här nere står det ju ännu mer. Jäklar, Omran. Fy fan. Det är helt sjukt. Alltså. Här har du smitt upp en tv också, ser jag. Omran, frågan är när ska du sälja den här Super Nintendo-förvaringslådan till mig? Ja, kommer någon gång. Men jag paxar den. Ja. Vad vill du ha för den då? Vad vill du ha för den? Jo, kan man ta 200? Ja, 200 köper jag den lätt för. Vi säger det här, eller? Ja, det kan. Ja! Men inte nu då. Sen inte nu? Nej, men då har vi deal på 200. Ja. Kommer jag imorgon och hämtar den istället. Nästa år. Men det är inget nytt här annars, eller? Nej. Crystal Games, det här är en sån här skum 8-bitars. Ja, kör lite där. Vad är det här? Oh, jävlar vad tung! Ja. Högtalare, men det ser lite trasigt ut. Bang Olufsen. Bang Olufsen, typ det där är. Det är därför det tunga. Då är det quality. Ja, verkligen. Trasig quality. Made in Denmark. Inga annat? Nej, de har jag precis gått igenom. Ja, här har du haft den här förut. Brio... Va? Brio-gubben här. Ja, den har stått här mellan... Ja, det förvånar mig inte. Och här har vi. Som sagt, någon dag... Vill man ju bara rota. Jag ser en Nintendo-låda, jag vet inte om den syns där inne. Där inne ligger en Nintendo-låda också. Och här är en stringhylla som nästan ramlar ner på mig. Och en Smash-guide ligger inklämd där också. Nej, de är... Titta. Tjurkolla här lite. Sladdar. Pussel. Här uppe är det. Vad är det, de här lådorna då? Ja, men de här är... Åh, det har vi sett förut, tror jag. Det är mycket dubbelt. Det ligger ju dubbla lager här också. Ja. Sick. Oh! Det är mors. Poppa, eller vad? Ja, det är det. Oj! Arme. Sådär. Bra skick på den då. Ser väldigt fin ut. Någon pris på den där, eller? Ingen aning, det är ett bra pris. Det är så gott att man är färg i de här också. Det är nästan som att kolla på en panorama, bred skärm också.
Här är priserna, extra pris. Ja, vi ska se, vart är det? På 100%. Tempo. Ja. Schysst rea där, de har dragit ner med 30 kronor på... Nej, 20 kronor, förlåt. På rea, pris. Grymt, men vi fick se lite i alla fall. Det var lite spänning där ute, men tyvärr var det väl inget... Inget riktigt. Och som sagt, här har du ju mer... Du måste ju ha fått tag på något... På någon leverans med inboxar, vet du det? För du har ju många... De har ju köpt jag för 20 år sedan. 20 år sedan. Jag vet inte hur många Game Gear-samlare det finns i Sverige. Men däremot vet jag att det finns någon N-Gage-samlare. Det är någon som brukar skriva till oss ibland. Ja. Har du mer N-Gage-spel? Ja, det finns några. Här borde man komma hit och loota lite. Det är lite kaxigt att de här är inplastade ändå faktiskt. Vi kikar. Super Battalion. Den har vi. Väldigt. Ser väldigt handritad. Eller dåligt tryck på framtiden. Den är ju läcker. Sonic the Hedgehog 2. Snyggt. Och här såg vi Castlevania, Circle of the Moon. Har du någonting roligt att visa om den innan vi avrundar för dagen? Något, det behöver inte vara tv-spel, det kan vara vad som helst. Och jag lider alltid med den här stackars Powerbladen som ligger här. Här är så jävla, ett av de snyggaste omslagen. Det här får jag ut i butiken om den. Det är ju bra skick på den här också. Ja, de där skivorna, de är... Här har du Dreamcast ligger igen där också. Dreamcast allt möjligt, den är 20... Oh, Time Stalkers. Jag börjar den här Playstation kom. Den är till salu eller? Det kan ju vara intressant. Ja, jag lägger den här. Jag tänkte se om den är... Är den komplett, tänkte jag se. Hade du mer Dreamcast här i lådan? Gammal pris, då. Ska se om den är kvar. Aj. En del saknar. Har vi tur så är det skiva på andra. Nix. Nej, ingen skiva. Det är därför det ligger här då. Det är därför det ligger där. Mm. Jag ber om ursäkt om jag filmar lite snett idag. Jag filmar med mobilen idag. Det har jag aldrig gjort förut. Har du hittat lite här ändå? Yes. Det var tvåan du köpte mig. Eller köpte nej, någon köpte från dig. Jag köpte hans. Ja, så har du nog. Det var det. Oh, den där är ju ett av de ovanligare spelen. Mm. Den här får du i alla fall. Och nu är jag dåligt uppdaterad. Men 2000 kanske? För den. Ja, jag har letat efter den. Du köpte en av den. Ja, det gjorde jag. Jag köpte den här. Och där har vi en egen. Den är väl också, jag vet inte var den ligger idag riktigt. Och så... Stod det någon namn där också? Ja. Sara Berg. Ja. Mm. Snyggt, damer. Gick in på en liten loppis där borta också. Och där hade jag tur. Hittade vi för 13 kronor styck. Fight Club. San Andreas, GTA, Xbox, Alien. Och samling till DVD. Kul att ha. Ninja Gaiden och det bästa av allt, ska vi säga. Fable 2 är kanske det bästa av allt. Men Shenmue 2 till Dream, till Xbox för 13 kronor, det är inte illa finkat. Och det var även med DVD:n där också, så man kan få en sammanfattning av ettan. Det kan vara perfekt nu snart när man ska spela Shenmue 3 här till hösten. Ja, tack för rundturen, Omran. Det var väldigt spontan, jag sprang förbi som sagt. Så att... Och jag fick med mig den här, Omran var snäll idag. Och jag tjatar inte så mycket faktiskt. Nej, jag vill ha med en grej. Grymt. Det ska bli snyggt att ställa i Dave Cave när jag kommer hem. Ja, tack kameran. Och vi befinner oss på, ska vi se, Gamla gatan i centrala Örebro. Okej. Okay. Liten bit från Retromania. Ja, precis. Liten bit från Retromania. Gud, det gick bra för dig på Retromania också. Det var fullt med folk här, hörde jag. Ja, det var jättebra. Här var det jättemycket. Mm. Det var skitbra. Grymt. Det är kul att ni kan dra nytta av varandra helt enkelt. Jo, det är det. Samarbete med Kattis. Ja, men det är bra. Kattis, hon är grym. Ja, bra, Omran. Som sagt, jag har alltid svårt att dra mig härifrån. Det finns så mycket. Men tack allihopa. Hoppas det var okej att jag filmar med mobilkamera. Ni överlever nog med det. Ha det så bra allihopa. Ta hand om er. Peace!